Hej allesammans och välkomna till mitt klassrum. Det är jag som är magister Anton och vi ska prata om återberättande text. Återberättande text, vad är det för någonting? En återberättande text handlar om något som har hänt, till exempel första gången du gick till skolan eller vad du gjorde på din födelsedag. Jag fattar! Det viktiga är att det har hänt, annars är det ingen återberättande text, eller hur? Petra skriver dagbok, brev, självbiografi. Kommer du på fler exempel på återberättande texter? Vad ska man tänka på när man skriver en återberättande text då? Jo, man ska tänka på verb i preteritum. Alltså dåtid, något som har hänt. Cyklade, åt, sprang. Tack! Nu vet jag vad en återberättande text är. Vet ni?